Då vid bankomaten är jag där och säger, ja nu stoppar jag pengarna här. Nu vet jag vad jag har. Hon pratar till sig själv. Jag tänkte på den här tunden, det ser nördigt ut. Ja. Jo men då, ja, det är kul att leka nörd ibland. Skrämmer du iväg på? Nej, skrämmer iväg på. Jag brukar ju stoppa den under tröjan nu, för det är att vanligt blir större. Det är lika illa det, vet du. Har ingen jacka med. Vill du ha någonting? Jo, jag har en tystare. En mjukjacka. Ja, jag kan få hörsel så här. Men här ikväll skulle jag skulle ta med mig. Men jag har så mycket. Men herregud, nu får du skärpa dig. Tänk om du ringer in här om någon vet något viktigt. Men Thomas, snälla Thomas, Nisse. Tycker du är jobbigt när du skriker? Jo, men Uffe håller ju på att provocera mig. Nej, men så. Du behöver inte ta, då ska du inte bli provocerad. Låta bli. Låt bli det. Ja, förlåt. Det är som ungarna i skolan. Det ena leder så skrik. Det blir bara värre och värre. Den där är sån där fin det är en av de jag går hem till, en man i 85 års ålder, han har precis med här stora kristaller. Är det din, Jan, eller det där? De är jättefina. Jag kommer från, jag vet inte om farmor hade den, eller om vi hade den hemma när jag var liten. Den är jättefin. Den är brymt, va? De går lite brynt. Alltså när det här skolbruket, kristallkulor är svårt att hitta idag. Alltså. Det där är riktigt. Vi lämnar in den fina i Sollentuna som renoverade. Hon drog ner också prismerna och kompletterade med dem som var trasiga faktiskt. Det var trasiga, jaha. Det går. Ja, det fanns alltså kristaller att få tag i dem. Janne hittade någon på Blocket som vi gjorde av. Jag var uppe här på... Det var någon tjej som vi hade hemma när jag var 15-16 som hade tagit två stycken där tillfället. Så jag fattade två. Då skulle hon gå örhängen. Det var någon tillfälle. Har du inte det telefonen? Du har ju sex telefoner till den tiden. Så har du jobbtelefonen? Jag och Dag och Tyn. Ja, då blir det ingen på någon som ringer, hur man ganska nöjd då är. Nu putar magen i alla hörn igen. Då är vi hemma i vegetariskt. Ja, nej, men jag är dålig på att laga mat hemma. Jag måste skärpa mig. Jag har mat i frysen alltså hela tiden. Det är det som är så. Ja, det är så jävla bökigt. Hur gör du då? Har du här i frysen eller? Ja, jag tar fram det mellan varvet. För att jag ser ordning det. Mm. Sen åker vi in igen. Mm. Hur mår du nu då? Känns det bättre nu? Ja, efter tabletterna blev det. Men jag tror också när du såg jättetagen efter att du kom. Att det är motigt att komma iväg. Men sen när du väl kommer iväg så är det nog ändå uppskönt med lite miljöombyggande. Mm. Imorgon blir det ännu mera. För då blir det... Vad ska ni göra imorgon? Ny kvarn. Vad ska ni göra imorgon? Vem är det som bor där? Jonssons. Du ser honom, Peter Jonsson, träffar vi nu här i, när vi var nere. Han, du ser honom på tv när han pratar sport. Mm. En gång i månaden. Ska ni hälsa på dem idag? Kan titta på sport? Är det en gång i månaden? Nej, med hans pappa. Ja, hans pappa. Ja, kan ni åka dit i morgon? Hylke och Anders bor tvärs över gatan. De som hade en möbelaffär eller vad det var? Nej, lampaffär. Ja, han är pensionerad därifrån. Det är dottern som har tagit över. Hon driver affären nu. Och hon har läst upp sig så att säga. Så hon kan alltihopa det här med nya lampor och sånt där. Och en rådgivare vid ljussättning.
Bibeln och liksom alla möjliga sorter, så att säga. Hon är tydligen väldigt duktig på det där med. Den här kvinnan som åkte fast eller för rattfylla. Ja, men det var att hon ville komma loss. Har du följt kontrollen? Ratt och nykterhet måste du ha. Nej, i den. De kommer att få en promille efter två glas rödvin. Jag läste att bara några timmar. Var det dagen innan verkligen? Fyra timmar senare. Fyra timmar senare. Det kan ju stämma. Ja, två glas rödvin. Det tar en sjukdom. Nej, men hon åker från Danmark till Sverige.